sie sagen, ist es so wie schick gedacht. Oh, wo ist er denn vor? Ich kann backen vor mir. Was ist das? Oh, du siehst, ich backe Ton von Bienen. Oh, vom Bauhaus. Ui, ui, ui. Boah, jetzt der Löser. Ja, die Jut, wo willst du so klein, so schön Jut? Schön, ich muss sie dann. Oh, sie Jut, wir können heute nur eine Jut, wa? Kör upp på sidan. Du kan inte göra det för det är ut. Kör upp på sidan. Alltså har du hört problem med det? Ja, kan du lugna dig? Det blir snart grönt och du kan köra till sidan på andra sidan. Alltså ibland så skriver jag, alltså snusar. Det var han som förföljde mig. Va? Ja, vad är det nu då? Gjorde en olaglig ursväng? Det gjorde jag inte alls, det var korsning. Du kunde inte stå. Hur kommer detta sig? Här har jag försökt kontakta polisen, min bil är stulen och jag blir förföljd av en idiot och så står det här och stoppar oss för ingenting. Hur håller du på med? Alltså, du har buss på dig. Vad håller du på med? Ja, precis. Det här var att betala skattepengar för. Va? Jag behöver, min bil är stulen! Han åkte där, han som förföljt mig och mig! Okej, nej, vet du vad? Vi behöver inte ha din hjälp, konstapeln, vi klarar oss själva. Kom. Nej, nu måste jag hitta min bil! Grå bil, står 69, leta! Stick!